en annan handel och detta är Reyði Krossur. Kanske han måste. Jo. Är du smart nu? Tack. Ja, det var gott. Okej, vilka challenge? Jag syns jag kan. Man kan också bara finnas möjligt. By sort. Cool och sort. Det är flott. Vi tänker på det in här. Konna. Så det kollar jag nog. Jag brukar säga spel. Förmånens. 38. Jag måste köpa ett bunte turrikla. För att ställa snäck. Wow. Och det är mega läckert. Jag ska kjolen. Ja. Okej, jag kan alltid från havn och jag mega läckert. Jag har inte köpa snäck, men det fann jag läckert. Så jag fick det under och så får jag checka första vaska dig. Jag tror visst att det kan gå sig göra det här jag checkar på kläder. Det är vi kurs kan så det luktar under. Okej, så är jag för uppvaskningen. Nästa som jag köpte. Ja, jag köpte ett så sjal. För mig så är det typiskt här för i bloggrassuken bruk att köpa så som är upplätt eller bomull. Det är mojne indiskläder. Ser ut som hur är. Ja, jag kollar alltid i vask. Det är så ett annat sjal. Jag synder vanligt. Så jag vaskar det som upplätt samman. Upplätt bomull. Och så hinner jag det se. Så har jag köpt till sig här. 54 kronor. Och så köpte jag faktiskt idag. Inte minst det, men så köpte jag. Och det som jag ofta gör när jag köper bloggers är att jag hittar och här. Efter kattan innehåller. Hesa boxen köpte jag. Så har jag köpt hämta hela det från Amazon. Det är så läs. Och luktar röstnäst. Så jag har andra tips du kan göra är hit cremesh det är då. Och för mig har jag minst en meshna bättre teckna. Så ofta kan det vara gammalt som en restrokläder. För mig är det väldigt viktigt att allt vaska genast. Hakt upp i tär med det är imskospacker och t-shirtless kläder som påstår vaskas och kanske kan så bara luftas ut. Ah ja, I'm done. Öppna. Ja. Go. För annars må du blåster vi hit efter åkare Instagram-bruggaren för att vidja Rósa Simonsen på Instagram. Här är en särskild mappa som heter endurnýtslu. Annars skulle du vara hjärtligt välkomna vidja min bruggare. Här är en mappa som heter outfits. Annars lägger som mynter ösning ut av bruggaren. Og dagsens shoutout for til en agenta som Helena, og hon har glett med så nekt og på imska matar og mitt annet så just vi senda brenda pakkan som var så stor oppmuntrande til min. Og det var en video som er 500 subscribers. Så vi til henne av TikTok.